Idag skulle jag vilja tala om någonting viktigt, någonting som angår oss alla och som kan förändra livsvillkoren för miljontals människor. Jag talar naturligtvis om glass. Och godis. Fin, fina kycklingfiléer. Och körsbärstomater. Så dra ditt ICA-kort när du betalar och förändra din ekonomi. Kortpriserna gäller bara dig med ICA-kort.